Efter att ha handskats med all press och förväntningar i Algeriet så kom jag tillbaka till Sverige. Började i Råsunda, IS, division 6. Jag spelade där med min storebror och... Ni pippar hela videon. Är det den här som har problem? Vadå, nej, vadå du har, bror? Det här är en av mina favoritlåtar i år. Ingen kärlek eller glädje, så du klarar hela vägen. Allt du vill du bara äta upp, du taket måste stacka upp. Rolex, båda cashas, vi är säkrast, du kan äta.